en positiv attityd till livet. Under många år när jag jobbade med min personliga utveckling så läste jag mycket böcker om positivt tänkande. Och det var i ropet då och det var väldigt populärt med positivt tänkande. Men jag har aldrig riktigt fått positivt tänkande att fungera i mitt liv. Och ja, det finns olika förklaringar till det, men jag tänkte inte gå in på det just nu. Jag ska fokusera på det som jag har fått att fungera i mitt liv än att prata om det jag inte har fått att fungera i mitt liv. Och det som har fungerat för mig i mitt liv är att ha en positiv attityd till livet. Istället för att försöka tänka positivt varje dag. Kanske stå framför spegeln och affirmera. Jag är bra, jag är bra, jag duger som jag är, jag duger som jag är. Ja, det funkar inte för mig i alla fall. Det kanske funkar för någon annan. Men en positiv attityd för livet har gjort väldigt stor skillnad för mig. Och jag har gjort upp en lista för saker som jag tycker är viktiga när det gäller att ha dem som en attityd i sitt liv. Och vi börjar. Alla människor är lika mycket värda. Ingen är mer värdefull än någon annan. Alla människor gör så gott de kan med det de har. Ingen människa föds ond. Onda människor saknar kärlek. Det är de som behöver mest kärlek och medkänsla från dig. Lev livet utan att förvänta dig något. Var tacksam för det lilla i livet. Tacka varje dag för allt som finns i ditt liv. Var inte missnöjd med det du inte har. Små saker i livet är lika betydelsefulla som stora saker. Ha en förstående, accepterande och förlåtande attityd till livet och till andra människor. Var icke-dömande till andra människor och dig själv. Ta en dag i taget och lev i nuet. Ta inget för givet i livet. Odla tålamod och givmildhet i livet. Ta alltid det viktigaste först i livet och det är du. Utan dig själv så har ingen annan dig heller. Lev, låt leva. Acceptera andra människors val på vilket sätt de har valt att leva sitt liv. Ha ett öppet sinne till allt i livet. Testa allt innan du avvisar det. Tro att allt är möjligt i livet. Odla inre mental styrka. Ge av dig själv till dem som behöver mest i livet. Odla hopp om framtiden. Lär känna dig själv och din inre sanna mänskliga natur.
Odla en ärlig attityd till livet. Var snäll och hänsynsfull mot dig själv och andra. Om livet ger dig motstånd, se motståndet som din läromästare. Visa kärlek genom handling. Du drar till dig det där i livet du fokuserar på. Träna meditation varje dag för att stärka ditt inre liv. Motionera kroppen och ge kroppen bra mat. Se kroppen som ditt egna tempel. Var inte rädd för att misslyckas. Se livet som en skör gåva och ta hand om det. Sprid avtryck av kärlek vart du än går. Sänd kärlek till alla människor du möter under dagen, även till dina fiender. Ha tillit till universum att när du tar hand om dig själv på bästa sätt så får du av universum det du behöver. Läk dina trasiga relationer. Ge mer än du får. Odla självtillit. Du duger precis så som du är. Allt du gör i livet gör du för kärlekens skull. Kärleken är din nya arbetsgivare.